Tom Cruise. Are we short guy? Yeah. Hot dog sex på golfveckan och det är inte mindre än Störten i Sälen scramble tävling. En tradition, en storhet, alltså the man himself, Johan Thorn, Mr. Störten. Vad säger du då? Det har blivit en tradition här, va? Ja, underbart. Mm. Det är jättekul att komma till Hulta och spela den här golfbanan som nog är topp tre i Sverige nu. Och det är ju simpelt det bäst här på den här banan. Precis, ja. Så jag tycker det är jättekul. Ja, och vi är såklart så tacksam för din sponsring här på klubben. Det betyder otroligt mycket och vi hoppas att du tar hem tävlingen idag. Ja, det hoppas vi. och det ska du göra tillsammans med Magnus. Och Magnus, hur är dina första tee nerves idag? De blir inte bättre för att du pratar om det hela tiden. That's the idea. Nej, jag tror att det har varit bättre den här veckan. Ja, det är bra. Än förra året. Och Martin, spelar mycket golf just nu, va? Du är jämt ute och tränar. Det är mitt 19:e hål jag ska spela här nu för i år. Så att, men det är stabilt. 19:e hål, det stämmer bra. Ja. Kjellman? Ja, nej, men fint väder. Ja. Fina medarbetare, eller medspelare, kan ju inte bli annat än underbart. Kommer vi en grym dag och så kör vi after ski efter golfen och det, då lyfter vi taket med liveband och god mat. Del, en hel del dans. En hel del, jag såg det igår kväll. Ja, nu har man gillar det. Eller hur? Jag gjorde det för hundra. Vi önskar grabbarna och alla andra lycka till. Nu är det dags att köra Störten i Sälen Scramble. Tack. Lycka till pojkar. Ja, dags för första t-shots. Magnus on the tee först. Han brukar ha lite svårt med nerver, men jag tror idag. Nu ska det bli en lågt fade här. Det blir vi också. Grymt! Han lyckas! Han klarar det! Magnus! The Kirkham curse! You are now cured! Så har vi Johan, 80 handicap. Duktig spel, men spelar alldeles för lite golf. Oh, lite gubbhilla varning på den. Kanske kvar. Troligtvis inte. Niklas Kjellman. Tufft om den hänger kvar där. Ja. Kjellman, Hultas kortaste backswing. Jag såg den och den är straight block. Men den kan ju göra det klara sig. Är den låg eller? Nu är ruffen där. Och Egelin, jag hade the misfortune to see him dance last night. Det var en intressant rörelse på golvet ska jag säga. Nu ska vi se om golfswingen matchar detta. Nej, dansland, det var nog bättre. Den är tight. Ja, men då är vi igång. Då är Störten i Sälens tävling off and running. Det kommer bli en fantastiskt bra dag här på Hulta. Många glada människor som njuter av det fantastiska Hulta atmosfär. Då är det en påse där som ni får dela på. Yes. Och sen är det faktiskt som så att ni är lyckligt lottade. För ni får varsin skida här. Och det här är kanonskidor. Alltså de är dyrare än ett golfsätt ska jag säga. Usch. Ja. Ja, det var lite överraskande. Men bra spelat idag. Vi vill tacka våra medspelare Karina och Karin för gott support. Men främst vill vi tacka två stycken som inte är här. Det är våra fruar som har tillåtit oss att spela 7 tävlingar på 9 dagar. Så vi har knappt varit hemma och träffat dem nu, men vi ska åka direkt efter detta och träffa dem så att de också blir glada. Kanonbana. Bra gjort utav banarbetarna. Alltid trevligt att komma hit och spela. Bra jobbat av tävlingsledningen och tack till de väldigt bra sponsorerna. Och vi ses igen nästa år. Tack!